Latvijos Viktorija, pakalbinis ir dagin. Prezent. Wow. Vad säger man? Tackan. Big crystal lap. Just det, det kan vi göra. Ska vi göra det? Jag ska öppna den. Självlysande. Är det hälften? Ja, det är hälften, det är hälften. Nu Victoria ska droppa fem droppar. En, två, tre, fyra, fem. Vad konstigt. Nu tar vi kristallerna. Och lägger in. Precis. Jag tar en. Nu får Mark ta en. Försiktigt. Ta bara en. Kolla vad stor. En, två, tre, fyra, fem. En, två, tre, fyra, fem. Okej. Okay. Nu räcker det. Direkt. Nu ska vi plocka dem på torr papper. Alla kristallerna ska plocka bort. Jag ska plocka bort. Ja, jag börjar. Bara om man finns sätter. Köpa? Nej, det är farligt. Ja. Det är så kul. Jag ser så här, det är svårt. Också. Ja, ska jag göra? Man kan bara hälla alla. Gud. Ja, du kan bara hälla allt. Men först nu tog jag lite. Här, mamma. Tack. Nu får du hälla allt annat. Åh, det är ju... Det är mamma. Ja, här är alla kristaller. Vi får göra sig lite mellan dem så här. Ja, de måste vara på torr. Ställe. Mm. Kanske inte alla ska lysa, men några ska lysa. Det måste inte, när ska vi vänta, när ska de lysa? De måste gå på dagljus, men kanske vi provar nu. Vi ska gå till mörka rummet och se om de lyser. Sen har du börjat lysa. Mamma, kan vi gå på vin? Vi går här i tvättstugan. Ser ni? Vi går in i tvättstugan. Titta. Wow. Ska jag filma? Så alla kristallerna är här. Varsågod, Victoria. Den andra... Vi kan ha dem i vårt rum så det lyser. Hej då. Hej då. Vi ses nästa gång. Idag ska vi göra faktiskt den där. Så. Är det där kan vi kolla? Det är farligt, kemikalier, det är farligt att äta. Jag vet inte om det är farligt, men... Häll inte något där, så. Snälla. Lägg in bara. Allt. Hälla vatten. Här. Så är jag. Det är snyggt. Färgen är klar. Nu ska vi vänta på vatten. Den ska gå in så. Oh my god, jag blir fett rädd. Titta vad fint. Ja, man kan ju se det. Titta. Kanske. Men jag kommer försöka. Ja. Okej, häller jag. Ja. För jag tittar inte. Mm. Och kasta två. Fyra. Sex. Klar. Så nu, det har växit här inne. Kanske. Så. Klar. Kallvatten. Kallvatten. Sked. Färg. Det där räcker nog. Så. Det där är typ mer än en fjärdedel. Okej. Nu får du blanda. Titta, färgen är så stark. Stark färg. Jättestark. Ja. Allting, ja. Alltså, jag vet rätt nu. Det är rätt, ja. Det är helt rätt. Jonas, det säger att det är rätt. Här är rätt. Nu ska vi ta gips. Det måste vara exakt 50. Åh, Ja. Häll ut. Åh, det blir ljusare. Gud, vad fint det. Man ska ta. Inte den lilla. Vi börjar med den stora. Den stora och häller allt i dit.
Det räcker inte, mamma. Det är inte rätt. Jag är rädd att det spills. Ja, det gör inget. Oj. Ja, det ska spillas såklart. Och sen bara... Det spills på de här! Ja, smart va? Ja, jättesmart. Vad vi gör tillsammans? Ja! Då ska vi hälla in allt. Det räcker det där. Ja. Vad häftigt. Ja. Nu det är klar. Det är inte sant. Tack Alex, du är så nej, snäll. Nej, nej, nej. Jo. Så vi ska vänta tills halvtimme. Jag är rädd. Perfekt. Så, då får vi se vad händer. Så idag vi ska göra färgade magiska former. Hej Alex. Här är hon, blue. Varsågod. Blå. Oh. Yellow. Green. Yellow. Vad gör du? Ska jag hjälpa dig? Nu sitter den i formen. Är det fast nu? Allt. Ja. Det börjar redan. Ja, det tar typ flera timmar. Så, fina färg. Jag är inte på så här. Jag kanske tar någon av de här. Knyta en i taget. Så du får börja blanda. Så vi tar så här och knyter. Vi ska sätta den i vattnet. I den här. Och sen i salt. Och sen vi ska vänta tills det torkas. Imorgon? Nej, 15 minuter idag. Så jag kan göra V och du kan göra hjälta. Så, ska jag börja så? Så vi dippar, så här. Okej, ja, jag är inte. Vi dippar, och sen vi lämnar i salt. Båda sidorna. Och sen gör salt överallt. Så här, så här. Okej, vi dippar. Ja, det känns som att det har torkats nu. Nu tar vi en... Egentligen så läser inte jag. Tittar på nyheten också. Och stoppar i den här. Ska vi säga? Den här sista kristallen är klar. Och då får vi visa vad blev det. Det blev ett V. Ja. Fint. Så, alla kristaller är klara. Ja. Den första vi ska visa är den här. Det är den vi började med. Det är den som lyser i mörket. Ja. Fast den lyser inte nu. Nej. Den blåa. Jättefint. Det var den nästa. Och sen gjorde vi röd. Ja. Vi försökte göra olika former men olika sätt men det gick inte. Sen nästa blev det orange. Gul orange. Det är Diod. Nästan den. Ja. Och nu. Bjärlen. Bjärlen. Vänta, finns den där? Ja, den visar inte fjärden här. Nej. Jag känner kollar in. Och sista, det var bokstäver. Sista, det var bokstäver. Ja, de. V och jättehjärta. V som Victoria. Ja, det ser ut som de här. De var jättebra. De här var bäst. De här var bäst. Ja, men då är vi klara. Ja. Hej då. Nästa gång. Förutom kristall. Så ja. Vi kan se att den här videon är klar så man behöver inte titta mer på den. Hej då, vi ses nästa gång.